Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom växande och avtagande. Om du vill hänga med så öppna boken Matematik M3b i sidan 130. Det här är ju prolog om man säger så, när vi ska titta på maximi och minimi. Det är den som vi skulle titta. Vi ska titta här. När vi hade i är lika med kx, addera med m. Vi pratade om k kan vara 0, k kan vara större än 0, k kan vara mindre än 0. När det här k är lika med 0, då är det varken avtagande eller stigande. Men här är det stigande. Stigande. Och här är det avtagande. Och det är samma sak här. Det spelar ingen roll hur mycket vi har, så länge det är ju f' av x är lika med y'. Då har vi, om f' av x är lika med 0, då har vi antingen maximi, som jag sa nu, eller minimi. Okej? När f' av x är lika med 0. Om vi har f' av x är lika med är större än 0, då har vi stigande. Om vi f' av x är mindre än 0, då har vi avtagande. Om ibland det händer också att vi har en teras, så det betyder att vi har två, antingen vi har två positiva eller två negativa. Till exempel här är vår, det kan hända så, alltså att det finns punkten där, men den här är ju fortfarande positiv, så kan hända att vi har en teras. Okej? Teras. Ja, vi ska titta på den här, det exempel som ni har i boken. På grafen har maximi, minimi och teraspunkt markeras. Så här är det maximi, den här är det maximi, den här som är minimi. Maximi hör på namnet, det högsta. Minimi hör på namnet också, det minsta. Och terasen, som jag sa innan, det är mellan två som är antingen positiva, f' är positiva, eller f' är negativa. Okay. Oftast här är det ju, ser du att f' här är större än 0, men f' här är mindre än 0. Så oftast ser det ut så. Och sen här är 0. Det betyder att du har en maximi. Har du ingen maximi, så det är ju teras. Händer här är att du har sånt och sen du har 0. Sen du har igen, på väg upp igen. Så du har ingen maximi där, eller minimi. Då heter det en teras då. Det är lättare att förstå minimi och maximi än teras. Så det är jätteviktigt att ni fattar så tidigt som möjligt nu. Använd grafen för att bestämma i vilka intervall som funktionen växer eller respektive avtar är större. Så om vi tittar på den här punkten då, och före, då vet vi att den stiger. Så har vi, om vi tittar på stigande, stigande. Så har vi x är mindre än eller lika med negativ 2. Ser du det? Där. Den stiger, den går upp så. Okej? Okay. Eller och kanske. Har de använt eller och? Jag måste vara eller. Eller har de använt x är
större eller lika med 1. Okej, så den går upp nu. Den här är terras, den fortfarande går upp. Nästa, avtagande. Nej, kanske det är fel den här ordet, stigande och avtagande här. Det stiger och kanske avtar, ja. Det är rättare. Stiger och avtar, det är bättre. Så servietten avtar mellan negativ 2 och 1. Men vad händer om vi har ingen, där har vi ingen graf att gå ifrån. Hur ska vi se om det är avtagande eller stigande, den avtar eller den stiger? Det bästa ni kan göra är ni ska derivera den. Så har vi 2x subtraherar med 25. Nej. Jag tror jag har tagit fel nu. Ja, det ska vara x där. 25. Så om det är lika med 0, då har vi maximi eller minimi. Så vi har 2x subtraherar med 25 är lika med 0. Då har vi 2x, och där har vi båda led med 25. Då har vi 25 där. Dividerar med 2, dividerar med 2, så har vi x är lika med 12,5. Det betyder att om jag skulle göra en tabell heter den, så har jag x där, och sen har jag f prim x, och sen har jag f av x. Du kommer att använda jättemycket den här teckentabellen, så det är jätteviktigt att du lär dig också. Okej, det betyder att när jag har 12,5 så har jag antingen maximi eller minimi, alltså 0 är det. Om jag skulle prova mindre än 12, alltså jag ska prova f prim x mindre än 12, då provar jag 10. Där, 10 där, provar jag. Så 2 multiplicerar med 10, så tar jag med 25. Då ser vi att den är fortfarande negativ. Så skriver jag negativ där. Okej, om jag skulle prova 20 då. Därför det är lättare för mig. Så 2 multiplicerar med 20, så tar jag med 25. Då får jag positiv. Det betyder den går ner där och den går upp där. Ser du att här jag har minimi. Så jag har minimi i 0, i 12,5. Vilken f av x är det, så får du väl använda den här. Vi kommer att göra den. Men vi ser att avtar när det är x är mindre lika med 12,5. Men det här stiger när det är x större eller lika med 12,5. Okej, vi fortsätter. Här är det en till. Så har vi exakt samma som vi har gjort innan. Vi tar f prim av den. Så har vi 3x upp till 2, så tar vi 3. Och vi tar 3x upp till 2, så tar vi 3 är lika med 0. Okej, okay. Då tar vi då tar vi 3x upp till 2 är lika med 3. Om vi adderar båda led med 3. Så har vi dividerar med 3 där, dividerar med 3. Så har vi x upp till 2 är lika med 1. Så har vi x, tar vi roten ur till båda. Så har vi plus minus 1. Då om vi skulle använda teckentabell igen, så har vi x där, f prim av x, och sen har vi f av x. Så vi har ju båda som är 0. Vi har negativ 1, 0 där. Och sen vi har 1, 0. Nu ska vi testa om vi skulle använda den här f prim då. F prim till exempel negativ 2. Därför det före negativ 1 så har vi
eller mindre än negativ 1, så har vi 3 multiplicerat med negativ 2. Upphöjt till 2 subtraherar med 3, det här är ju större än 0, så vi har positivt där. Men om vi har f prim till exempel 0 då, kan vi inte använda 0, va? Nej, vi använder 0,5 då, så att det blir lättare. Så har vi 0,5 upphöjt till negativ 1 till 3, så tar vi 0,5. Den är liten, så har vi mindre än 0. Du får prova om du vill. Den här blir mycket mindre och den här är 1,5 redan, så det är negativ. Negativ där. Om jag skulle prova f prim av 2, så har jag 2 upphöjt till 3, så tar jag här med. Nej. Nu har jag gjort fel. Nu har jag gjort fel här. Väldigt, väldigt katastrof här nu. Jag har använt f av x. Det är därför att den stämmer inte. En gång till. Ett där som jag har planerat innan. En noll menar det. Noll ser vi här. Vi ska använda den här. Så har vi den 0. Då har vi negativ 3, så det är mindre än 0. Och det passade ändå. Nu har vi 2. Så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 2, så tar vi med 3. Det är större än 0, så det är plus här. Det betyder att den går upp där, den går ner där, det går upp där. Så har vi här minimi. Vi har vi maximi där. Okej. Så vi har negativ 1 som maximi. Vi har minimi som. Vi har 1 som är minimi. Nu ska vi ta avtar. När avtar det? Då ser du det. Det är x mellan negativ 1 eller 1. Och stiger. Vi har x är mindre eller lika med negativ 1 eller x är större eller lika med 1. Vi fortsätter. Här. Då har vi. Vi ska titta om det avtar. När avtar det, när stiger det. Vi har x upphöjt till 4. Vi tittar på f prim av x först. Så har vi 4x subtraherar med 4x upphöjt till 3. Så har vi 4x subtraherar 4x upphöjt till 3 är lika med 0. Det ska vara så att vi vet om det är maximi eller minimi. Så har vi 4x som är gemensam faktor. Så har vi 1 subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi 3. Det här är differensen av 2 kvadrater, så har vi 4x, så tar vi 1, addar med x, 1 så tar vi med x, är lika med 0. Det är ju konjugatregeln omvänt. Så har vi 3, värde på x, x är lika med 0, här är det x är lika med negativ 1, du får skriva den är lika med 0 allihopa, lika med 0 där, är lika med 0 där också, så x är lika med 1. Nu har jag x och sen f prim av x och sen har jag f av x. Och vi ska titta när avtar den, när den stiger. Så har vi x är negativ 1, 0 och 1. Nu ska vi testa den här då. Testa först negativ 2, så f prim av negativ 2, så har vi negativ, så vi har 4 multiplicerar med negativ 2, subtraherar med 4 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 3, den här är negativ, så negativ, negativ, positiv, är det jättestor, så den här är plus 0, 0, 0 där.
Okej. Okay. Så, mellan negativ 1 och 0 kan vi ta prova negativ 5. 0,5 menade jag. Sorry, 4 multiplicerar med negativ 0,5. Subtraherar med 4 multiplicerar med negativ 0,5. Upphöjt till 2. Den här blir liten. Upphöjt till 3. Den här blir liten. Gånger 4. Trots att det är positiv så får vi negativ där. Okej. Okay. Och sen tar vi f' av 0,5 denna gången. Positiv. Så har vi 4 multiplicerar med 0,5. Subtraherar med 4 multiplicerar med 0,5. Upphöjt till 3. Så ser du att den här blir liten också. Så har vi positiv där. Och sen f' av 2 kan vi använda. Så 4 multiplicerar med 2. Subtraherar med 4 multiplicerar med 2. Upphöjt till 3. Den här gör jättemycket. Så är den negativ där. Okej, okay? Så det ser ut så här. Gå upp där. Avtagande där. Stigande där. Och sen avtagande igen. Så det betyder här är det maximi. Och det är maximi också. 2 har vi maximi. Och här har vi minimi. Okej. Okay? Så ser det ut sådär. Då ska vi titta nu. Stiger. Den stiger i när x är mindre än eller lik med negativ 1. Eller när x är mellan negativ 1. Nej, 0 menade jag. 0 och negativ och 1. 0 och 1. Och sen avtar när den är x är mellan negativ 1 och 0. Och sen x är större eller lika med 1. Ja, om du tycker att det är ganska enkelt faktiskt, det är inte så svårt den här. Det här avsnittet, det är ny igen, men med hjälp av teckentabell så kan du lösa den. Ja, och sidan 130 till 135, det är ganska många sidor, därför det är många förklaring i det, mycket förklaring i det. Och sen 2096 till 2105, det är inte så många faktiskt, många uppgifter. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då.